Och då kontrade Göteborg och man straffar Örebro hårt. Man fyller på som ni ser här, man är 4-3 och man gör det på sånt utmärkt sätt. Här är det Alesami. På främre delen kommer Boman, men bollen går förbi honom och når Jakob Ankersen som har gjort en lysande första halvlek.